Hallå, hallå allihopa. Idag tänkte jag faktiskt göra lite introduktion på ett spel. Det här är faktiskt Slender. Det kommer jag göra för att spela in det här istället. Nu ligger jag kod 4 lite på halis. Nu kommer inte köra kod 4 nu. Kommer jag inte. För att kommer jag köra Slender istället på min kanal. Nu tänkte jag bara stoppa köra in klockan här. Sådär. Nu lirar vi. Och vi har kollat. Här är jag. Hörru, det ska bli fan intressant att köra. Jag har i alla fall kollat på mycket PewDiePie. Och jag har kört lite här i skolan. Fan, vad läskigt det kommer bli där. Det är snarare mörkt. Här är lite redan faktiskt. Det är sjukt. Men jag ska tycka att det ska bli jättekul att köra här. Kan man få inte springa fortare? Jag ska i alla fall samla in lappar, vet jag. Jag vet att jag kör i ljus nu för att jag ska bara testa spelet. Och lite speltest nu. Varför? Mig och er. Och facecam kör jag såklart man. Hittar bättre program än jag hade. Hej, alltså jag gillar inte egentligen skräckspel men det där, jag ska få fart lite på min kanal. Fy fan. Hur fan tar man undan? Jag har inte lärt mig det. Rätt eller? Nej. De har lappen ligger igenom. Och SD. Ja, gör man då? Kul. Fan, kom igen då. Ingen knapp. Den då? Nej. Den. Jävlar. Oh! Nej, jag vet inte vad här nu. Jag vet inte vad han är. Helvete. Nej, fy fan, jag kommer fan skita på mig nästa avsnitt. Nej, jag får bara klara ett av mig. Mr. Cher. Helvete, värsta papper på den. Va? Han spelar in! Jag har inte tid nu! Skit i fan i jävla huset. Han undrar någonting här hemma. Jag vet inte fan vad det är. Nej. Det är så klart här. Springer inte fortare så kommer snabbare. Det är tjejer vet jag men. Lägg av. Fan.
stående. Det kommer f- för fan. Åh, helvete. Bort från mig. Sweet home Alabama. Don't touch my hands. Sweet home Alabama. Ta inte mig tillbaka. Rör mig i jävlar. Åh. Oh. Åh. Oh.